bara vi två. Ja, vi får inte plats för något fler. Nej. Titta, va? Har du sett grejer? Ja, Oliver, se. Det är så mycket saker. Va? Så mycket saker. Ja. Ja. Ska du sitta här framme med pappa istället? Ja, det hade varit mycket roligare. Jo, visst hade det det. Jo, mycket roligare. Du säger det. Vad hade mamma på med? Du säger att nu får hon skärpa sig. Du kan inte hålla på det där. Nej, men det går inte. Så bara, får titta då. Nu får jag bara titta på pappa. För du säger att det är blått där. Ja. Men du bara tittar på pappa. Nu du bara tittar på pappa. Buck! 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 Du-du-du-du-du. Du-du-du-du. Du-du-du-du. Buck! Du-du-du-du-du. Buck! Nej. Var har du hamnat? Va? Det är mycket roligt att sitta här framme. Mycket roligt. Säger du att morsan som slutar svamla? Stolen kan vara framme. Klart den kan. Eller hur? Vad gör du?